Ja, vad sa han, det är lite som en Disney, sa han. Och det tar jag som ett beröm. Det är underbart med julafton. Jag vill se ut som du och jag vill vara som du. Ja, det är samma anda. Och Barber själv kan man väl säga det, att han blev ju en kulturpersonlighet. Det var ingen speciellt karismatisk figur. Han, när han gjorde sina påannonseringar så pratade han ju fin bildad engelska. Så han, and sometimes I'm more flipper. And then I can put it on this and then call your festival hall. Man hörde aldrig vad han sa. Jag trodde att det var min hörsel, men det visade sig att även engelsmännen hade hört vad han har sagt. Så han hade stått i 70 år och pratat med folk. Du har till och med stått mitt emot honom och suttit bredvid honom i turnébussen och i 2 timmar. Jag har ingen aning. Jag ställde många frågor, men en trevlig man. Och han uppmärksammades officiellt av det brittiska kulturministeriet, eller vilka det nu är som delar ut. Så han fick the Order of the British Empire, OBE, som är någon slags erkännande för hans kulturverksamhet. Så det var han väldigt stolt över. Jag kan också säga att han var en stor bilälskare, han motorsport, alltså han var med i Nürnberg Ring och åkte runt där. Och tror att han kom på första plats, men han var med och frotterade sig med, vad heter han, Campbell eller vad heter han? Ja, någon var inne. Han hade 2 Lotus-bilar. Och när jag var ute och åkte med honom, då var han förtvivlad för att han hade kört för fort, så han hade ingen körkort, så han satt och surade i framsätet med någon chaufför. Ja, det var Chris Barber. Många känner igen honom på Petit Fleur, som han inte är med på. Men en låt som han ständigt fick spela och som han identifierades med i Tyskland, så där han turnerade mycket. Den ska vi avsluta med nu. Och den heter Ice Cream. Och det finns en text på den. Jag har nothäftet där hemma. Ice Cream. You scream. We all scream for ice cream. Det är alltså en liten vits där. Och när de skulle spela in den här så frågar Barbara, du Pat, kan inte du sjunga den här? Kan inte texta. Jo, men det är bara så här, ice cream. Så de bara stod bara och blajade där vid mikrofonen, och det är den miljonsäljare som kom, och den är den som alla tradband försöker imitera. Jag har till och med hört japanska tradband. Ice cream, you scream, everybody wants ice cream. Coca-Cola, Pepsi-Cola, bara nonsens. Den texten har vi fastnat för. Och vi tackar för oss. Klas, Göran Lind, Holger Gross, yours truly, Jens Lindgren, Ice Cream. Thank you. Thank you.
Thank you.